Ja, god kvöld og velkommen til den første håndballsøsten her i Arlon. Vi først skal landskapsbyrsen her i Kvantdalene til Norsten og VF og hittast her i Vestmanna. Og vi kunne se Kajselin Litjaren til som Disney spalter. Norsten ligger halvt oppe i toppen eller bort under kinnet. Der var Adrian Stig for 11 distrikt litt i ørenplasset. VF hever 8 stig til litt av 4 plasset. Der har så spalt Øyndesminne, Norsten har spalt 20 dister. Og ja, Line Jesse gjør noe herre opp her på en totta for Vattlen og Jesse klarer til at spille henne disten. Dette første omfærd ut i Nudja Arnon. Og vi kan se oss til at Hesebær Line har spalt tverfri mot Kornøren og Skapping Arnon. Og bare for det enda vi rymlig grøyen sikre til Norskland. Norskland kunne runde 28 og vi hadde nye halvse i september, og i november her i Høtlen i Vestmanna vann Norske Nøysen rymlig sikt 31-24. Sørste dysten Line spalte til å være Norske spalte en toppdyst, til å være nemlig møter Kynlig har tappt Ulla Teper, men vi er Ulla Øvanta på en Njola for en tappt i heimavatlig her møter Støttene, men så gjør tar nekker løyger til BF kommer etter. Agnes Olsen vi etter at dommere sedan det. Marianne Esberg Øysten vi i håp noen. Og så Lilian Djuros Øysten vi at hun vært øyelig lute vi og jeg. Ganske en av de største profilene under første kvinnehoppet Sonja Sjerne. Hun vært vekk under 8 fisk og nekker til siden. Hun har Øysten vært for operasjon i desember. Men hun så vi etter at dommere sedan. Og her distribuerer og til Norsten som i Albe. Til bare hans sønner mine til Berg nummer 5, Lilja Moore. Og til å spille bolten rundt her. Nummer 4 Birta Inkastøtter som Mr. Rabatje, Arbeika Rabatje, bare hans sønner mine. Så da Birta rønner for Jøknen. Og vel godt innspill. Stryk nå her mal. Her første mal i Disney. Susanne altså vi malen til 8-0 for Norskland. Så får vi i alle på til kjøta. Og til rekka ståndsjene. Men jeg kjørte av via sentra, men skådde for Daniel Johansson for ståndsjene. Så Norske Nøysen i Nudjen Kjøttaloppi. Og en av de første Susanne altså for Jøknen, men vel tidlig av Vivian Petersen og VF Malon. Men Norske vinner bollen etter som du sier, og bytter opp av Nudjen. Det altså, som sagt, bara og Eir og Birta her i bakkjøtene. Den jeg stryker ned til nummer 13, Birta Høylands til stryken Lilja Moore til Eir. Hette vi har spillet strykene. VF verja Sinter i 5-8, Agnes Olsen Sinter 8-4, verja kjøtene røyner at fiska bolten røyner for store spil, så han kommer armen opp. Så Dagmar Lundsen skjuter bare Hansen, men skåder vil blokkere. Og en duell med Vivian Petersen og Lilja Moore vinner. Det er så for VF i Alba, Emma Besanovic, serbiske bakgrunn her, over til Himbachen Daniel Johansen. Da vant Jønne Brynjar Rekvad efter. Så Agnes innbjør av. Og Norsten for vars 4, så kommer det kast. Første smalt form, Lotten Farner her i Høtlen i Vestmanna til, altså 8-0 til Norsten. Emma Besanovic for inn. Bjør av, spekka til, og rekker Ivla Kjern. En annen for tatt vi har skåret, så får Røyna Norsten for i kjøtt med galopp. Og godt vær spillet av VF, der fenger bolten, og Agnes setter kjøtt i gang til Brynjar Rekvad etter. Og fyrir inn i mot Malon, og vi får da i Sunne Rønt. Jeg har byrt Ingolstøtter, godt vær i spill, godt kom i etter her. Og tror jeg med det kast til VF. Agnes, Emma, Heidi Marie Akselsen av Vinstra Vondjo. Daniela Johansen, fyrir inn. Agnes, Bjør av. Og så missar VF bollen og tom. Spelar usutat i verden ganske, og så smittar der bollen vekk. Og så kan Norsen atterfærge all opp. Birta. Og til Susanne Birta. VF altså verden også aggressivt der. Vi har noen åttare, vi har Agnes Olsen som åttare. Ut och pressa bara Hansen också aggressivt. Gott väl spela vi FN för Arbeik vi stäcka Sunne runt och Heidi Marie Akselsen och tror med det kast till Norsten. Sinter Silvander början här från Baunlin Alspars som nu släppa Norsen så Jackson Brynja har in i stycken över Hilton. Öliga
väl täcka här av Bante Paulsson in i strykna till VF. Helt Brynja eller väl så skjuter skott igång men Vivian Petersen vi ändå går Bjärgink. Så det VF. Det Daniela som ränner på Jackson. Emma Tatina Verne Agnes Olsen rönar för ett skott men norska varande 4. Olja rådigt början här i Västmanland men två lis som tydligt ner uppsett till lysten. Birta bara i superspalta Barry Hansen och så är 2-0 Brynja Höj. Olja går Alringa och Barry här om vi Baunhont och centra we are till Brynja 2-0 till norska nattande första 4 minuter här i Västmanland. Så rena VF har bytt upp passer. Emma Besanovic som förstått hon kom till VF och nu för vi först handbollt och spalt vi stöttande men nu är hon alltså här i Västmanland. Toppsut Italien och tar spalte först. Agnes. Daniela. Så Agnes till Daniel Johansson i rattet till Agnes. Svärst vi att finna ett hål i norska världen här och så ända skott i Ullacharen. Och så är det Torren här, han fänkar Heidemar Axelsen och Vonkeren tja VF har kommit i gånger första Torren och så är 2-8. Ja, det är inte det så näppt att komma Jackson tja norska någon här har det bästa värre för nu har det minst mal in i hästen kapitenar någon. Men alltså första mål tja VF just det nu då spalt i 5 minuter. 2-8 till norska. Birta Bara och Arstadvek anker utstringarling där spelar vi Berlin spelar som Kjell ganska där. Börjar det vi Arberg högra batcha. Som brinner ut. Gott avspel där och Schallman har så gott för spel här Emma Besanovic. Det är bara som är playmaker som Lars här. En annan för Brynja kommer ut av strykna. Till Ironman, Agnes Olsen spelar Ulla aggressivt där för Fedra Arberg. Och en annan för Hester från Fedra Liljemor. Och tror jag med kast Taverja, Ulla aggressivt VF. Och det är liksom ganska snävna Gaprekva lite vid 8 steg under i 4 platser sin det väck. Längt väck från finalplatsen och lötna. Arberg, bara Hansen. Innan strykt alla Brynja men hon var fullständiga fänka av Bante Paulsen och Besanovic och tror jag med det kast. Så kommer armen från domaren upp här. Och super very spelar VF. Armen är uppe nu man har och få avviklat Alba. Och ställa upp till skott till Arberg. Inte finns skott än. Oj, och här vill hon teachen Ölle Harst av Agnes Olsen. För guldkors här. För jag så tacklingen här hon tår Arberg ner utanför. Och så kan Lars spela upp åter. Nytt all upp från Norsan. Bara. Oj. Attla. Så sätter vi kött igång till Maria Axelsen under för Jackson men rennes ju i Norsan lagar här så kör det Ölja. Aggressivt början på distan. Intens början på distan och så Sölin här Norsan vänner Daniel Gagliardi är inte nöjd vid att Norsic fick nytt allop så han ser ut till domaren heter till armen nyer. Men tvärtom Alvingar så fick VF bollen. Och VF är i Alpen nu. Spelar väl tatt på varje natter. Bringar det gott efter. Så den Emma för Jackson men just det gott varje spel av Norrstrand här. Larsen har alltså sett unga malvare Market Vai in i malet här annars Fria Pedersen som har spalt negmenterar som Market och börjar in i det. Och han först i fältet har så skott nu från Emma Besanovic. Serbiska backen smäcker bollen i hjörnet och så är det 2-2. Vi har spalt i nästan 8 minuter här i Västmanland. Birsta Ingals efter för Jackson. Gott värspel en annan för av Daniel Johansson här. Så klart det här det trubbelt vi att Bröder Jackson är så aggressiv värna till Västmanland. Så men jag inte annars kan ränna på där att spela sin roll för bollarna köra ut till så nu Arberg och bara Hansen. Birta in och strykna.
Bara över öliga tattmarskera av Agnes Olsen här. För faktiskt ut och massupptäcker han nu med Lilja Morgon och Bröder Jökten, men här är det öliga kompakter här. Så är det Birta Paulsen och har haft näcka tacklingar in centralt där. Så det är Arberg. Ordentligt finns kom till skott igen just som Arberg vid en av vänstra arm och tar en helt rikär. Så kör med det kast. Birta. Så där Birta den för Jökten. Bara Brynja, fantastiskt världsspel, en för AVF, Daniela Johansson. Och så är armen upp för att domaren marscherar för passespel. Tar sig upp till Barry Hansen, men här långt AVF för tatt vid, här skulle ta om att domaren har armen också då. En för och tatt vid Agnes Olsen. Niklasen och Alexander Johansson, domaren har armen uppe. Så bara för upp och för väl om för. Super very spel en för AVF och TV tema det första smart touch minuter TV harst och aggressivt. Very spel från Baun Leon TV eller Tropulcha Linat projekt nu för flötande allspel där. Till Agnes Olsen playmaker tror AVF i bollen och den får också system igång där. Agnes som Birta Paulsen ut att strykna. Så det Daniela och den gamla målagare Emma och Röna finna Birta, men hon vill gärna ha att här i frukast, men det var så inte dans så matchen och kan sätta igång Arberg för dribbland in i mål 3 meter spelande i rummet alltså inte så några aldrig men så bollen då inte när skolar. Och det är en affär nummer 2 Susanna alltså. Och nästa mål tja punchen tja nästan. Det blir väl den här och skorar till 3-2 till Norsta. Emma för in. Agnes. Daniela. Hon ser ut att missa bollen sin skott, så hon signalerar domaren att hon vill få skottrundan, så ser det norska sjätte gång till. Bara in i motor. Men väl vill helt en atträr av Agnes Olsen. Så börjar norska och Nutjon. Bara Birta. Norsen röjnar att bytja rullet upp. Susanna, Birta, Sola bara. Och så gott plats Liljemor och en fyrjakten och skorar. Vi ser någon högra arm här, högra vanche nummer 3 Liljemor. Och så är 4-2 till Norsen. Heide Maria sätter kött igång Daniela. Röjnar kommer jakten ner, men gott Norsen kött på plats och så returlöp. 4-2 till Norsen här. Vi har spalt i 11,5 minut. Birta Paulsen färden ut för VF och Kvilla sen låter nu kommer Katte Fredriksen kommer in och strykna kör VF. Agnes Olsen in mot men norska kvinnor är såna öliga kompakter här. Brynja Höj och Birta Ingelsöster med värna. Emma. Röjner att finna inspelsikna, men över Hilton Arberg. Gulskors till Arberg och så kommer det kast till VF. Och så spelar Susanna Nolse. Agnes Olsen. Ja, och så ger hon skritt där och så kommer Norsen sätta kött igång. Bara Hansen. Men VF får komma plats. Emma har haft öliga gått fast i Arberg och så kan Agnes Olsen framför dribbland i Omina. För Hilton och så ut till Brynja Rekard efter under pura fri för jakten och skorar. Brynja Rekard efter till 4-3. Arberg vill stäcka och Emma Bessan vill köra till missa bollen och så är VF skjuter det. Och 4-3 till Norsta. Birta Paulsen är kommer in att i Birta Paulsen försöker komma in att i Myvärna VF. Hon har spalt öliga väl samma resten av Värna VF. Bara Hansen. In i motor.
Här det är man Besanovic som är rakt och till Arberg som förskåta. Och jag hade inte att det är så allvarligt, men det ser ut att National Universe inte tror på sig att öppna sig värna tja VF, men så kan jag se här invinna att ta röjs nu. Till National och have a teacher time out here. Girls, calm down with the 5-1, okay? So first, we need to attack more behind the point player. That's first thing. Second thing, I need more moves from the playmaker. And then we have to work with all gun situations. You are working with winger perfectly, but you have to work with the backs. How we are going to work with the backs? All gun, and afterwards you can do the stop. So for example, when you go, you pass the ball and go. And then you open and play. And then you have the stop and play. Like, for example, Ayer, pass and go. And then you open here. And then if she goes here, you send the ball here and play on the middle. For example, if she goes here, you can go there, stop and play. Okay? Ja, det som Danilo tog sig i den gommar till att få stor upp här ser 5-2 KVF att det skulle inte färre panik. Att Douglas Olsen är akkurat ser ut i att det skulle flytta sin spel, flytta bollen kört. Som sagt så är det annars Margit Weijer sänder Malcha National och rutinerade Freja Petersen. Och Jacqueline Torres är en rutinerade lagaren och era bunchen här så där har han några rutiner jag sett in, men toppskjuten Chanashan som man ser Maria Darberg kom stadväck ute vid skia. Hon sitter på bunchen som hjälper i det och en ute vid trobolagen i Finkron som fick för en manna så gärna. Här är Arberg och Jackenbrott och så skorar Arberg så första mål det någon. Hackerankern att öliga störst Jackenbrott och sänder bollen för på Vivian Petersen i Malmö. Vi är från en annan för sätta kört igång där. Jag som där vill ha tempo i ordla upp här och där. Kvar ser all Sverige utsträckning som tar just så största färnar tar Benta Paulsen för ut till Katte Fredriksson kommer in strykna. Så bygger vi upp. Det är man besvanlig som öl ofta vill färra in med åter och att finna Heidi Maria. Där ända så är Heidi Maria. Är i Atlo släpper hon till skott och för det så när då Vincent Ronker KVF och skorar 5-4 här att han 15 minuter. Och så där Norsen och här ända så Birta släpper från vi Agnes och Agnes 4 skotträntning och för 2 minuter. Men så rotla till dömt malkast korsna, men alltså 2 minuter till Agnes Olsen. Och VF tar spelar i undertalet för först, men det är Emma som röjnar bra och skorar! Emma Besanovic väljer att ta sats i äkta händer. Norska värna sönder Sindre Hallon och så får hon jauna till 5-5. Nu är det spalt 15 minuter i Västmanna. Och det är alltså VF som är i undertalet. Och det är nu att vi Norsen Orla ska få tempo i spelchassar. Och det är skiftar nu ut och det är Draus Ragnarstötter. Onkelaggarnas time så kommer in i stegen för Susanne Nolse. Bara. Ja, de har fått tempo i spel här till Norsan och Arberg tatt för att smida bollen väck, men Norsan är första an, efter Arberg, bara. Öliga gott inspel till den fria Brynjehöj, och här är 6-5 Brynjehöj, vi ser någon nästa mål i det. Och VF alltså ännu i undertalet, här är cirka 5 sekunder, så nu Lilian Djuros alltså kommer in av vattlen. Juro som är spalt olja Lutiar är högra batche. Heidi Maria Axelsson, 4 minuter. Ja, det är olja väl i Lödna Norsten. Olja så jutlar väl uppsätta på att det ska komma ett mål in att trätt med en terrier i Ivetalle. Det gör det helt kär, skulle det Jenny Elver blockera, men hon färrösten tror jag med det kast. Och så missar vi F-bollen till Lilian Djuros och smidar bollen till att han ska spela Brynje. Så kan Norsk för allt här. Så det är 20 sekunder efter i Ivetalle spårning om där vill jag sätta tempo. Att det är alltid att bara han som säger att göra. Irish.
Och så VF efter i Italien kan så sig in och spela sändan åttaren i 5-8 varje tja VF. Och nu vi är dåligt till att finna förstora spel tja Norrland. Vi är aggressiva i som tackling och nice när finns stäcka sälja Bar Hansen ofta. Det så Birta. Och gott tillja Vivian Pedersen. Och ett gott skott från Arberg. Men Vivian Pedersen är här ute som ska vara. Jag syns det är en gående studie av Malmö och VF. Så har VF att målagan för att jauna. Emma. Ja. Ölla gott Fokera Norsan och så kunde därför pura för att säga Brynja Höj. In i Malmö och hon skorat strikt. Brynja Höj till Tjej 5. Och så tycker Vänjaren av VF Geir Vartum timeout. This one, when we do the French one, you shall shoot. Not only look at the line and you shall shoot. Okay? Prøv kvar start back. Prøv kvar her er snæ. Meg avganga det. Se bare at plusskifte og så det blir at sætta ta press i gang. Det er så mig så blir nødt til at og røy nu og meina køyra og tar vi færre kontra så er det alla må renna. Kan ikke ikke bare tvær. Det skulle alla renna og straffa det. Okay? Kan vara dom i Danna vill ha en Besanovic och fram upp och skjuta att så att hon är måliga för Janne men valde helt inspel strikna och ta kosta så är mål och i hinner ända någon. Och sen har det att fortsätta vi att arbeta härst och renna som det har just alldeles snart till atlar och i renna. Det är alltså en rolig tensiduster här till det spalt och går Ajam minuter här i Västmanna. Så så är det att Jacqueline Duros är kommer in Marshall för först för down kommer in varje här. Mr. Batch för först. Hon är ute och aggressiv på en väg på att Anja eller Johansson. Emma Besanovic och här fer hon upp som kan vara de måste ta sig om hon smäcker sig bollen ner Emma Besanovic vi så någon nästa mål i där och 6-6 nästa. Ja, 3 mål är det faktiskt. Fria Dunga som kommer in vann för Norsan. Arberg för körda skåta och så Mr. Brynja Höj bollen men fan efter är det bara Jacqueline vann och när kommer Jacqueline men gott väl spel av VFN affär. Så sätter Norsan tempo. Bara fantastisk allmän guld Fria Dunga. Bara Hansen som sätter en lägger out så som för på skjuta men spelar bollen och stannar då vann här var det Fria Dunga klar och hon sätter bollen strikt ner till 8-6. Emma in Signa och här är mål. Katte Fredriksen sätter bollen ner till 8-6 och gått inspelningssigna av Emma och så klarna stryka så fri och få bollen och Malmö till Norrland. Och så sen nästa sjätte gång efter men VF klarar och Arberg för stäck för Ulrika Snegel inte ordentligt affär skåta som hon vill. Så jag med det kast till Norrland. Ja, det gånger Ulla kött för Kjell Westman Berlin och spelar vi intensitetet är så skjut att det är very i Jallafree. Ter som känner bara och Eir och Birta spelar bollen runt i backshed nu. Och Birta för en melter och efter plus ut i högra vänster men Heide Maria Axelsen tar vägen för att truscha nu efter. Bara för skåta. Och så med det kast. Tjugo minuter farner då var ner 8-6 till Norrland här och i Hötle i Västmanna. Det har tatt och intensitet här till. Mellan Norrland är nummer 2 vid 8 stion och VF som är nummer 4 vid 8 stion. Och i fantastiska bollar Bar Hansen men Vivian Pedersen tar skottet från Birte. Och så är Arturo ända för Vivian Pedersen och tar returen från Fria Dunga.
fantastiskt målspel i särskilt är det Nassar Bjärgers imponerande. Och VF kan straffa Norsan och Jauna, men Brynja ger klar här och hon stäcker Agnes Olsen och sin Jökenbrodde. Fantastiska bollar och Barry Hansen ut av vanchen en annan för spelar ju större utblick playmakern som Norsan, men Malmön tror VF är rösten Ulla gå on dist. Daniela uppa skjuta och hon smäcker bollen mål. Fantastiskt mål av Daniel Johansson. Och toppskjuten till VF är som faktiskt var det första målet där vi har snart skott någon och det var helt det körs gal mål börja på. Och så är det alltså Janlager 8-8. Och vi tar var mycket måste rätter till halvleks Jacqueline Doros. Bara här röjnerna finna Brynja, men Brynja vill hilten av Daniel och så sätter igång. Agda Såsen är pura fri. Och skjuter stanchla, men Heidmar returen ner och så skorar där. VF är att 8-4 första för Disney. Och till Ranti Virkarstötter och ger första bollen. Hon kom in av vänstra vång för Heidmar Axelsen och hon är första returen och så är 98 till VF. Bara som kommer sin brott nu. Jacqueline för en övergång till spelet 5 sekunder för att de kan missa bollen, men för fältar han åter. Ja, där är öliga aggressiva, öliga vaknar i världen i förtas som Norsen ger VF. Birta, så Jacqueline, gott plats Jacqueline! Och det ska man inte göra Jacqueline Doros, så gör han det här, nutche. Och vi har lagt i 22 minuter, alltså 8 minuter efter till halvdags här i Västmanna. Ölja, tattedyster. Och Nekvin testet i Berlin spela Ölja aggressivt och vill gärna för kött i all upp. Jag faktiskt kvar för att få bollen. Emma. Sätter Brynja. Emma får upp och skjuter och hon skorar. Emma Besanovic. Så ett fjärde mål i Disney. Kommer väl Liv Brynjaren kommer ut och tacklar honom, men hon leper simpelthen på manna och smäcker bollen ner i hjörnet. Birsta Inga sätter nu inne som playmaker faktiskt är bara i färden ut av vinstra back. Birta sitter öjliga gå fjärde Birta, men lilla en annan fjärde fantastisk spärging av Via Pedersen som sitter där kött. Alla vill ha och så är det Mammar som Larsson i tegelbollen, men är det att löpa bollen in. Och till en annan fjärde Ranti Virkarstötter och vi vill notera för målet. Och en annan fjärde skjuter upp och ger AVF 8. 11-0 till Västmanna kvinnor. En annan fjärde Vivian Petersen och i Malon och i Vusikos områden är för lige och så sätter det kött igång. 2 mål av månen nu. Eiberg. Bara kaffeutskifte, men också för en brottskast. Ja. Hon vill få att när hon kommer för Boy Danielle och så färre hon brottskast. Och här ska Jacqueline Torus tacka sig. Ja. Mot Vivian Petersen. Och här smäcker Jacqueline Doros sick ner i hjörnet och så är 11 touch 6 minuter till halvdags här 4 minuter lagt i Västmanna och 11 touch till VF mot National. Lilian Juros en annan för kommer in nu så in i stegen för Daniel Johansson. Han får bollen ner Lilian. Då vann och så missade där bollen under första halvlek, men jag är då får det fädra bollen åter till var Löv. Inga sätter kom in. Katte kommer ut av stryken Lilian Juros underskott. Lilian Juros skorar sig för samma mål i Disney. Och så är det 12 touch till VF. Marschers är kött igång Arberg. Och hon ska inte ha där platsen med Vivian Petersen. En annan för VF Malon är nere och tar skottet.
Arberg, vi ikke ofte kommet til skottet der, men her stepper hun inn og får skottet ved sin venstre arme, men øyelig godt tid kjenner fra Vian Petersen. Norske forfatter botten. Bare Hansen. Birstad som nu centralt. Bare Batchnon. Her Arberg, og her skårer Arberg. Og så atter bra på alla måneder. Det ligger og svinger nu, men VF stadigvæk om han har måltallene. 12-11. Så känner Marion Damberg som sagt ute vid skia. Hon samma vänner hon alla då igång så linjer att Kaira Sunar lagar Charlie här i Bergstova. Här är Lilian och då väntar till Louis. Lilian. Emma har plats och för upp skjuter men väl blockerar av Brynjehöj. Ser jag gott varje spel av Brynjehöj. Hotna till VF. Lilian in the middle. Och Agda Sörna finner signa men Alvins vill ju så hör och så för nästa steg. Och Brynjehöj för Fädran och Brynjehöj skorar. Brynjehöj ända för i Sjötaloppe och så är det efter Jan lägger här i Västmanland. VF sätter kött igång. Och Emma Besanovic knallar bollen och i handlar av målhaden. Henne har finta mål i det. Ser ut att hon stäcker sin drop och kommer att tappa värna men tek så ett skritt eka oss för upp och smäcka bollen ner i hjörnet. VF efter 8 vid att 30 minuter till halvleks nu. Men måste få tempo av spel här. Och till Bar Hansen och Brynjehöj och Vivian Petersen en och affär annars fantastiskt spel och nästan ölla gå på väg så Brynjehöj stryk nu men Vivian hon man kan roligt säga att hon över stegen gående så där en annan affär så nappar bollen från en annan slag kanske skjuter. Men där finns alltså plats här i VF värde. VF ännu för mål att färra plus 2,8 vid 2 mål. Så lagt alltså för Jack Scholl men hon får broadcast. Och hon får broadcast boja till att det flyttar domaren men så kommer Bruksle och så skifta Berlin till att broadcast Marianne Esper blir för först för där för VF hon har haft trubbelagar vi ska så jag som hittar sin upp för sig själva men nu kommer det sen att ta broadcast Marianne Esper och för Norskjær alltså Fria Petersen kommer in i mål i det för första fair. Så spårningen kvar vinner här så att välna Marianne i möter Fria. Två minuter till halvleks att måla mål till Marianne. Och Marianne skorar tryckt. För andra kinalagaren sätter bollen tryckt i nätet till 14-12 och barlagaren får alltså ut efter på ena vägen. Och Norsen i Alve. Birda. Jacqueline kommer in i banan för att få skottet och träna så är det att skora om första av Vivian i täckta men öle väl fyllt upp av Jacqueline och hon alltså kom in och hever just en mål för Norsta. Han har 3 mål i det. 14-13 till VF. Emma. En annan för Lilian Reiner så vi en sån underhands skott men här är Jacqueline Latchen och får blockera. Vi är fortsatt alla bra så såna gasen Emma nu centralt. Reiner släpper fram vid Brynja men Brynja öliga överspelare från Shannon. Men några vill ha att han ska ha 2 minuter men alltså bara så gömmer det kastar. Agnes, Emma. En skott för mitt av mamma och hon är att och så är det tatt för en norsk missebollen. Där får jag alltid ha hålla mot. Bara Hansen Janar. Bara Hansen Janar första. Vi har 20 sekunder efter att sätta kött igång. Katte Fredriksen för Jackson och skorar.
VF sätter kört igång och tar en för 8. Men vi tar 20 sekunder efter, det kan vara norsen för Jan Arne för en. Birta, bara missar bollen. Och Eire Fustanon, men Brynja. Väl teacher. Vivian är klar på det här. Alltså 15-14 i halvårsnån till VF och en väldigt intenser fyrhållare i Västmanna här. Berlin har spalt faktiskt en handboll vi nekon tempo i nekon intensitet ju. Vi halda lukka stek här, men vi vill åter ta 17 halvlekar börjar. Alltså 15-14 till VF i halvårsnån med Norstan. Jag var så fan. Jag vet inte vad det är.
Ja, vi drar till 17 halvlek av Disney och Kvandalen mellan VF och Norrstrand här i Hötlen Västmanna. Och vi har haft en öliga spännande och en tänsande distribuerad till VF och är upptaget vid Örnemal 15-14. Ganska så överraskande till ju Norrstrand och är väl omfört här Striathavlen. Norrstrand ligger nummer 2 vid Adrian Stion, 2 i 18-4 medan VF ligger ner i 8 Stion av 4 platser. Och skulle det göra så här nägra vänner om att kappa som FM finalplatsen så är den här sån här distrikt här skulle vinna. Och för att det går så gott att göra efter att säga öliga vi alla världen vi en Petersen så öliga går det Malmö. Det är ganska särskilt 5-8 variant av VF och ju trubbelagar för Norrstrand. Så har det varit jämnt alla tyna och norska kvinnor har också spelat en gående särskilt varje öliga en spelat öliga intens spelat öliga harst. Men det är alltså VF 8-15-14. TVF börjar så att några gånger nu. Till Heidemar Jakobsen av Vansson, Emma Besanovic av Batchnon, Agnes Olsen mitt och Daniel Johansson högra Batche, Brynjar Rekodetcher av högra Vansjö och innan strykene Katte Fredriksen i sin album. Till Daniela och till Agnes playmakern här. Men Narsen är vaknar i varje här till Susanna Nassi och är klar hon däckar Batchen annars spelar hon av Vansson och i all uppstöve. Agnes Olsen. Reina bygger upp här. Men Norska kunde sanda eller väl så Agnes för plats. Armen kommer upp här för domaren. Här borde Agnes ska bra skott i armen. Ända upp igen med Sanders provar att göra Jarn. Det är Fria Pedersen och jag sätter igång Fria Pedersen som alltså bäst var inne till brottskast för Legend och börjar ner. Bara Hansen till Birging och sätter hon vill tackla här så Daniel och här är ett kort. Eller då 2 minuter där man Luka Avro kvadratet till 2 minuter till högra backen till AVF Daniel Johansson. Så fri är för det snärda som Norsten som är i Ivetalle. Det är bara Hansen som att det är så att det är Birta Ingasötter som är mittfyra. Högra backer är Berg. Det skulle Luka vaska golv här. Högra backer down mot Lilja Moore. Stryker ner av Brynja Höj. Så vänstra backer bara Hansen. Och av vänstra backer då Susanna Nalsut så är det lopp alltså från början av 17 halvlek. 15-14 alltså till Norrstrand. Nej, orsaka till VF. Och just nu är det Västmanna kvinnor i undertallen. Och så tror jag som gör det ofta för alla Birta. Banta Paulsen är kommit in att täcka mittfyr i varje stöv. Som man gör det öliga väl för alla charm vid de flesta av Västmanna kvinnor. Men då kunde alltså inte spela det är 5-8 här i en men nu så spänningen hur Norrstrand för grupp är alla björn och givet alla. Så vi har fått större på golvet här i vi är också valt som kommer här. Och Alexander Hansen och Niklas Niklasson säger okej, nu kör vi åter. Så för den blir jag oj och Arberg smittar bollen väck. Och så ivrig är att få skåra kanske här i Italien. Nu kunde vi eftertaga det pura roligt. Katie hon för att vann annars spelen av strykene. Spelar alltså 8 stryker i sin album. Emma mittfyra, Agnes till högre. Brynjar Rekodetcher vill simpelt fyllt ut av Artlund av Barry Hansen. Så kör det Lilja Morfer högt upp av Besanovic och så massor täcker henne. Så då Agnes rönnar för jakten men norska kvinnor är öliga uppmärksamma här. Heter Maria Ösnö. Katie Fredriksen men nej det är gott täcka upp av Norrstrand. Sverige att få där kören och tar är i undertalet. Tar väljer alltså inte att ta Malvern ut så i tror jag med det kast i VF. Banta in och för ena Vansjön, Banta Paulsen. Agnes Olsen högt vid skjuta. Och Renna får brottskast på skjorta, men Ferran känner ett strudra med kassen nu. Är man uppe till domaren, det är alltså inte några allmänningar efter Agnes. Heter Maria. Öjliga gott för spela Norrstrand. Så förbereder
Vill Garvard de ha det ställa upp till en Besanovic att göra det här. Emma för upp och Freja Pedersen läser han av när gör någon. Och inkast till VF. Och 5 sekunder så är det alltså i så är det alltså Shemal Sheyater. Agnes Fyrjöknen. Där fick alltså nukta all upp av ner alltså den så för till inkast. Daniela Johansson som är efter Avatlen i högra back. Daniela Johansson är toppskytter till VF här. Agnes Ivlajare. Och här strös som bollen här. Arberg och Banta Paulsen och det enda vi att Banta vinner bollen från Aron Fär så tror jag med det kast på kör det till Färre. Brynja Höj, öliga stärsk med var nära här. Och den så sen är det ordentligt. Det svärsta att komma från bojarna. Gott plats till Brynja här, men han ska alltså skjuta vid högra arm med högra Vancho tablerar som besvärligt att få den rätta vinkeln och Ysse Spåk så bara oj och ettla kastar ut här Fröje och så kunde vi straffa det. Till Daniela och till Daniela så skorar Daniela Johansson och så är VF alltså 8-2 mot 6-14. Vi har spelat 4 minuter och första mål i 17 halvlek. Han har en rätta målgång för halvlek men det är alltså första mål vi tar 17 halvlek. Nu är så 2 månader till 2 upp till VF. Bara efter i rollen som playmaker nu blir det inga sätter för nu då vänstra back. Bara. Oj, gott för spel Daniel hon fiskar sig alldeles till Brynja Höj. Oj. Och så är mål. Sedan Fyrstan, Lilja Moore vars ordentliga världen på så bollen kom. Och så kunde Heidemar Axelsen med sunnen 3 mål lätcha. Vi är falta vid streamomålen här. Men jag tror Norshan renner få där att slappa av och få skipa allspelet. Birta mitt nu. Det var inte ordentligt att finna spel så här att Kairi där Norshan. Det var alltså en toppskytten i år så Martin Darberg utanför vid Skia. Arberg. Och Troblaga finner Alberg smålagar. Så kluger Agnes Olsen och så plats till Birting och sätter. Och hon fär tjurta med det kast. Gott värspel av VF en annan affär. Röliga och stämningar i höttliga och av VF-bunchen här. Tavlar sig domar för kvar armen upp och det gör det nu. Får Almengar efter Birta. Finner bara Signe och bara Hansen finner målet. Första matchen Larsen så nu efter 6 minuter och 16-15. Och guldkors till Brynjer rekord efter hon gör en runda stäcka bara. Eller gå bevägt så bara Hansen gör sig fria när och får skora till 16-15. Så jag vet att så inte förvirring går om Lilla Morska för ut och täcka en Besanovic eller inte. Och så är Mas Alvsveiler här. Så kunde Norske färsta. Tar en affär kötta stäb Birta. Bara i tempo. Och så pura fri Lilja. Och här är brottskast. Och tar man också ett 4 minuter till Heidemar Axelsen. Men ja, ta värdags nu. En annan affär vi är inte till gott spel av Norstan, Lilja Fyrjöknen, Brenner men brottskast. Till Jacqueline Doros så kommer in att tacka där hon skorar brottskast i Disney och hon skorar sina 2 mål att säga att han var varit från cirka 17 helt av 4 halvlek. Nu kommer man alltså in att tacka det brottkastet. Jacqueline Doros som möter VM Petersen i steg öliga väl i nekvar goa bjärtsingar i 4 halvlek. Jacqueline Doros Astanchina. Men domaren döm bollen till Norsank Kate Fredriksen var nog gör det utdrakt han fick fädra bollen och torbollen och Lars gör skott med Vivian Petersen. Och nu står jag fantastiskt där Vivian Petersen målvakt av VF. Helt ner och tar där skottet från Brynja Höj var pura fri. Så att vi är för undertal och tar spelar vi Aknas mittfyra. Bantno Paulsen kommer in Mr. Wonk.
Agnes rønner for Jøkne, men Brynja Høy har fullkomlig styrer henne her. Øyelig ofte har han norske i over 4 der. Brødde Jøkne med oppslagerne. Nu har tjekket han Brynja Høy, landslagslageren. Agnes Olsen rønner at få sette han av her. Agnes har tatt. Daniela. Godt vær spil her. Birta Inga støtter. Agnes for enda for forra. Og nå må armen nok for å komme opp kjøttet. Gjør han også nå. Emma. Gärna kommer till skott där, men han slösar bollen vekk her. Sejan 15 vid av så halva minut efter här i Ivitalen tja Norsland här spelar just nu Shamal 6 vid har spalt i över 8 minuter just i 8 minuter i 17 halvlek. 2 mål slashlag till VF där vi öle gott för Norsland finner mål här nu. Arberg Brynja Høy och hon röner jag vet inte om hon röner loppa men Vivian Pedersen var godsver klar på det. Och en för stor chans för Brynja Høy att få den ner bara 8 mål, men en för det Vivian Pedersen i 4 och nu spelar VF efter vi Shelagaren heter Maria Axelsson som innan av vattlen. Och det så Kate Fredriksson vi kommer in att strykna nu ta ett spela och i Shemot Shay. Kate kommer ut att strykna. Han har sett också upp här. Aknas. Filcha eller väl Emma Besanovic eller Lilja Morda som får ut och Filcha nu akkurat och Daniela upp över fort och Trucha med det kast och 2 minuter utrustning till Birte Ingasötter och så ska Norsen för först för undertal just stå ner 2 minuter utrustning till Birte Ingasötter och ja, 16-15 och i Ivitalen VF har bollen i Alvstova. Så vi alltså nästa på för Justin Bean med just klara och sen de run to Lagar Norrland och så missar där bollen här Brynja Høy förra stäm men hon vill tackla väl då Kate och Shotton då är den stadigt jag skjuter på Hansen men nu är VF alltså kommer på plats och så skulle det tagga dem mer lite. Ja, Shakespeare Brynja Høy över teacher ut och i undertalen och alltså nästa på kommer alltså in för Norrland. Spel alltså 8 stryker, alltså kommer in vänstra bak och hon rör på när vi har bjau. Fruskar nekvar krafter här, rör sig att Daniela men gott värspel än för VF. Touch minuter för andra 17 halvlek. 16-15 till VF. Ja, Arberg smiter bollen väck och så kan VF straffa det. Heiter Maria Axelsson men hon missar Lenji Alvinsha frakna och så sen som helt inte var så precis. Ja, han är teknisk fighter nu är alltså helt inte sure han för mål i 17 halvlek här. Först haft 3 mål där första touch hål mot 17 halvlek. Det är som alla du lyckas och vippar men just nu är det VF som häver Ive Vaina. Alltså nästa på. Halva minuter efter här norska spelar vi ännu minne. Bara först kom skott. Finner Lilja Moore. Gott plats Lilja Moore. Och så aggressivt och heter Marie och Emma Besanovic över plats till Lilja Moore och hon för jakten av Anton och Gert alltså till 16-16. Och i undertalen har Norsen alltså skora och ja, nu fattar jag vara fullmannar att som touches kont. Här det heter Marie för jakten och här skorar hon. Heter Maria skorar sänder boll för Boyfree Pedersen. Och Archan 16. 2 mål slashla till VF efter. Så det är alltså Birta Ingasötter och Kymmernatter. Och Brynja kommer att strykna och så kreatar sin runt nu och det är alltså nästa bör som för högra bak. Birta kommer att missra bak och så är det Arberg för det högra vånk. Bara Hansen som playmaker. Alltså öjlig utfordrande sin spel. Bara finner Arberg. Och Vivian Pedersen en annan affär. Han har steg framur. Malvern kör VF. Ännu en gå Bjärtsing och en stöv vi här. Här man var alla säkra på att det var mål. Men alltså
En 2 mål slasha nu till VF. Vi har spalt 12 minuter så att han och Norsen är alltså trubbelt för att vi har skorat mål. Agnes Olsen. Agnes, men han har väl med Brynje nog vunnit touch och touch för. Agnes Röjnar bröt jakten, men Brynje har alltså en öl Donald värspelare. Agnes en annan för nu i förbirte så ut till Danielle och han smäcker bollen målet. Danielle Johansson och så är Nuichan 16 till VF. Tager kött av Norsten. VF kött på plats. Arbert för förra. Ja, där stannar väl VF som är så ja. Gott värre spel av Westman kunde så sätta Norsen lägga tempo ner att bygga upp annat så. Så är Susanna också kom in efter punchen här. Susanna för na strikna Asa. Och vi tacklar ut och ska av bollen här Susanna av Bättre bollen är så röndar skjuta men Bättre för Boys så vi har skjutit av Agnes. Och så satsar Bättre här så kommer Norsen för skjuta sig in i höj. Men VF kommer på plats. Men frikast till Brynje Höjer. Agnes lyckar räcka armen. Och timeout till TJ av Norsan här. We are playing like this now, okay? On defense. Okay, so when the ball is here, you look into the ball. And you need to be one step here. Close, because if you attack on that space, you need to help. Okay? That's the mainly situation. On the attack, we need to force more the point player. What means we need to take the ball on movement against them and work a lot with all gun, wingers and backs. And after the all gun, if they take it out one player individually, pass the ball to the winger and we're going to receive the ball in the middle of the court to play. And then you play. Or you receive the ball here and then comes a stop on here and then you play. Okay, come. Danilo Gagliardi vill ha mer bevägelse i allspel som har chans att Arna så fokuserar på samma ut mot att få allspel att köra. Det är det som det manglar här har faktiskt bäst skorat 2 mål i Södernorrlands och vi är för klassla från +1 till +3 alltså att vi 3 mål nu just 6 här vid det spalt i nästan 14 minuter. Så det här var och 16 minuter arbete vi och ta kan ju gå eller kött i handbollen men med det så vi är för en hel man så för det var så på där det har stått ju väl värden där vi är och vi har Pedersen har haft en öliga där i Malmö och snö. Här bara. Asa högra backe. Ira Vansnon. Så kommer Ivgång från Susanne Nalsi här. Asa. Den får plats mitt av vattnet här. Och tar Färbirta nu här. Men super av Brynje. Kommer simpelt från Brynje rekord efter att skjuta så 4 helt en vecka för vänster skott och han vill så får i skottzone att det var dömt för att skottera alltså Asa där man nästa boy ska ta det här brottskastet. Vi möter vi annars heter det Jack Dors så kommer in och tittar men nu är det Asa skorar Asa där man nästa skorar ner i vänstra hörn till Nuichan Sejan. Så att ta färran också längt ut av MP Sandwich här då alltså de nästa börjar för ut att Sherman är. För nu är så längt ut av Filja striknet här så att vi är fröna sitta och kroppar där screena så så Emma för plats att skjuta. Här kämpas nu med Emma. Slits av superspalt. Sorda fria Pedersen. Super Bjärgiga fri Pedersen. Här pura fri Kater för Fredriksen och strikna. En för Rainer Emma Finnarna men alltså de är svaga sig. Ja, och Norsen om fria ordla kan komma många gånger till Malmös nu och så kan det vara öliga viktigt för Norsen är slått fast ner och en annan affär. Fram ur varje spel av Brynje Höj.
som samman vi Assa Manessa Boy här för Fadri Besanovic. Och då vann Heidi Maria, då blir det också spåk, spelar för Basse Biddlebarn, Fri Pedersen. Heidi Maria Axelsen, 4 mål känner ju det. Løper inn av Vinstra Vantje, 3 mål av mån i atter. Og så øyelig går plass Leiberger. Heidi Maria skjelt ut i her. Super veldig spiller, Heidi Maria Axelsen. Og et VF-ly, og vi leser ut til at om vi ikke melder seg inn i kampen på en nå for plass, så viser det at det et liv som har nekkan kvalitet. Spiller altså mot en liv som hever Arjansti, og norsk har best tapt mot 8 Linn Kindle her til år, og det har sett for øyelig tatt dyster her. Og godt plass last av Manessa Bø, men ikke spilmålager. Oi, super veldig spennende. Jacqueline kommer vi her. Banta Paulsen, umiddelbaren til VF. Ennå for ut og gjør det øyelig godt her. Så vil jeg skåre her i høttelig av 0, men armen til at dommerne ikke kommer opp igjen. Jacqueline. Så rønser vi en lengende balt ut av vannsjen til denne frie. Han har pura fri byrt inga søtter, men tar for sli balten i Gjerslien ut til Hotna til Färre. Bara 15 skott. Fantastiskt värjspel. Ändarna för Bante Paulsen. Mivaren och Tja VF. Sejam Lotterfarner här och till armen till domaren upp på Norsk. 18 ut Simon. Jacqueline Doros fintar. Jacqueline Doros! Det är ju sån och löten att den mest rutinerade och mest kvalitetsrika spelaren snackar till Jacqueline Doros här. Sätter sig direkt av målsålagare och smäcker bollen med alla 2 mål av månader 20 Achan. Nekver intensiteter här i Västmanna. Så att ni håller vi väl minimal men uppåt mer intensiteter kanske ännu 4. Redan där spelarna strykna men Brynja har ju alltså de nästa börjar prestera här. Så kommer Louis Ingdarstötter in av högra vång VF. Daniel uppe skjuta men mitt i Hensra fri, hon är lyser skott i fri här. Så kommer också komma ner 8 mål. Birta Jacqueline vinner komplasse. Jacqueline Doros en annan affär. Hon är inte spalt så real, jag nekvar det Jacqueline Doros, men Tasman nu görs det vi öliga hög kvalitet. För här så 15 mål och här vi toppskyttet till Norstan Lebrin från Västra Vantje och placera bollen förbi Vivian Pedersen. Så att man nästan börjar komma in och spalt och öliga väl i särskilt varje person för Norstan. Här får hon stäcka Emil Besanovic och inte ordentligt kom upp och finns ju det man så att man kanske kan vänta men det här var chans att öliga var lättare än här att Daniel runner på Jacqueline. Norska 4 fria kasta länk. Asa Wema, Asa vinner han! Asa damerna så bra! Och så är det Janlager. För halv 5 minuter så igen det var det 3 mål månader. Och nu tar vi nu kommer oss erfarna Janlager i Hölln i Västmanna och så tycker Garvart domar när vänjaren kör VF timeout. 20-20 här vi tar 11 minuter efter. Nu det har bättre tål och bättre chanser till Arne Aslotta. Okej? Här spelar upp i 1 minut över 1 minut Arne Aslotta. Kör ut och sen nere. Vi kör nu Asne att vi kör en Barcelona och här skulle bli det där bort. Är ni kört för att man? Ja? Är man på gott där. Barcelona, you know Barcelona? Ja. Du är övergång. Nej, övergång. Kan det inte klart. Och Ryan nu och det nu var det att säga. Nu stilla sig jag står inte som det blir så det. Jag sagt att vi inte kommer fria mig för att alla skjuta. Vi måste fria och vad är det för det? Okej? Jag kan vara de tossar om att få system jag köra i Alpstove och jag syns att Fria Pedersen och Voigt kanske skjuter den vanliga skjuta så att inte få skott i tärstön vi ser. Så ser en tvärför under lysskotten eller väl ut i stancherna. Fria Pedersens master kom in till 17 halvlek och har haft några öliga viktiga bjärgingar här i Sushne. Tackar man så att säga om Malman hinner inte med Pedersen. Men nu är Norstan så kom på jant att det är 18-3 mot Malman och nu är alltså 20-20. Så sagt 11 minuter efter här i Hölln i Västmanna. Det är så.
Westman kvinnor och så löna komma från matten nu. Så jag måste öl upp med på Emil Besanovic. Alltså de nästa på mot Charlie Massupptäckaren så för nu ut skärmarna öl tatt. Gott för spela och nästan är ändarna för alltså att man nästan på och det nu gör tacklingen här på Daniel Johansson. Daniel Averstecka. Och här var målet som ger AVF efter 8 och till Daniel Johansson som här så att knowledge ordla via melda sin distant toppshooting av AVF här men national shoulder väl upp och tar skora. Birgit Engelsetter och Trubladgen via skora som Marstan han är inte helt växt så han går så via för att han skora på 4 till sista skotten där har haft mot Vivian Pedersen. Här var det alltså Birgit Engelsetter och Lebin och skora igen. Oj, nu 20 vi tar lite under touch mot det efter att spela i sån här distan här i Hölln i Västmanland. Olja området distan kanske sälja för VF om där skoljassar näkar förväntningar om att kappa som FN-platserna. Men nationen nu ska komma att spår att man har tappat mot Kindesust. Hej Maria. Arberg här som ute och däckar. Det är 4. Reina få en Besanovic och en position här och kan få skåta men alltså nästan på filtren i väl så är gott pass affären men där vill Luver så spux här cha Luver Vanslon i högra armen och högra vanche spuska vinkel för boy och så är nästa mål att lägga sig 8 här nu mot rätt och här sätta färre här Birta. Det bara i Björn bara över en plats men hon skjuter av stunderna. Det lär vara en akkurat kommunikationsfull eller också värden till AVF. Jag kan säga så Tvejli och i Atlantis som jag kan spalt akkurat så man testar handboll som nekom tempo ju. Stadväck höll jämnt och det är så jämnt så det kan vara ju. 21-21 nu vi tar går 8 mot 1 att spela. Och här är det Aknas Brynja Höj för att rena en annan affär. Tatt vi att Aknas är slapp för boy och George Pura fri. Brynja räcker att det kommer in att revanschen för VF för spel om Daniel Jo. Daniel är för Jacqueline men Jacqueline Doros öliga väl för här. Spelar öliga tatt på världen i VF men Varian cha Marsan Ölja och Mersom är man nu för nu då vanchen av standa men får inte alla spaltarna upp som där vill jag Västmanland kvinnor. Här för Daniel upp, här då Jacqueline så kan fria sätta kött igång. Bara Hansen 22-21 till Norstan och för första fair sedan för fyra alla är Norstan 8 och just ner det ner till bara Hansen och en shot all upp i skorar. Eller gott sätt igång till här Fri Pedersen efter att Jacqueline Doros släpper upp och blockerar skottet för att Daniel. Så ska vi FA så röna få jauna här. Och till oss vi heter Maria Axelsen, högra batch och Emil Vanchnon. Men nu kommer Eva alltså igång. Oj, och spelar Aknas här. Tatt kommer vi har kommit fru i röna få spassrikna. Men fantastiskt värld spel Norstan. Öjle aggressiva och tattar världen här Norstan. Aknas Olsen 22-22. Så utlägg har troblagar Aknas Olsen haltar jag vet om det tracka igen en Jacqueline och Sörnas album nu öle aktiv. Det får aldrig igång och så är det broadcast. Öle älnökt den norska barn så vi där är form och tror sing. Banta Paulsen tacklar Jacqueline Doros här. Och Jacqueline för broadcast. Så spårning hur ska ta det. Först Jacqueline eller alltså men det har Susanna Nalsa. Nalsa ska in att tagga där.
Så sa han alltså över skåren någon Malmö som inte tycker några brottskast än. Här är ifrån Vivian Pedersen. Hon räkar stancherna. Och så ännu för Mullach Chavif får komma åt 6 minuter efter i Hötlen i Västmanna. Jan Løyker 22-22. Så för först för Disson är det Taura Selaj som kommer in för VF och till Agnes Olsen och tidsen uttalt det hon fick en snutt och Janne och tycker inte okej så det är man för plats nu. Brynja Höj ut i tacklarna. Brynja Höj till brottskast. Brynja Höj för 4 minuter ut i synk. En domer som Norska banken inte har lagt vi. Brynja Höj kommer över och sätter sig fyra. Ta Emma Besanovic för Arna för öliga Schalta hon stoppar förut och att hon är öliga tatt däcka och kör och väl kör och så att något här för han så bollen först efter Norska lagar och för vunnit ett brottskast och att form och tror att synka är öliga viktigare fast i det sån här och Marianna Esberg som bäst vinner till ett brottskast kan skora sin nästa här mot Fria Pedersen. Fria Pedersen sätter tatt inne vid cykna. Och hon läser Marianne hon förfärdar bollen. Marianna Esberg bränner brottskastet. Lukas som Norsen brände till Janne och så en 22-22 och det är sån dramatiska dessutom i Västmanna. Här vill det ha gå 5 minuter efter och till Norsen som är undertalet. Och där spelar i undertalet. Vi bara Hansen mittfyr här. Astrid Högre. Till venstre Birte och så Jacqueline Avansson och vi skrötter blåser här. Öle aggressivt världspelare Brynjar Ekvart är helt fast i Jacqueline Doros. Så jag med det kastar för Alexander Ferro så för oj och så bara tatt vi blåst upp över men nu stänger det bara Hansen skorar. En för Norsen och undertalet till bara Hansen. Och akkurat för Fädra till läsa bollen. Färliga snurra armron och fär smäcka bollen i hjörnet till 23-22. 23-22 till oj och Taura Selaj bränner. Taura Selaj har gått plats här men Fria Pedersen läser nu. Och Fria Pedersen mer område Bjärtsikar hon förfältrar nu här. Och ger en Norsen alltså era 8-23-22. Ännu undertalet här i 4 sekunder trätt. Då spelar tatt på vägen ner. Asa i plats. Schuppela kommer jacken ner så det tar i undertalet. Så kommer armen upp från domaren och här för bollen till Emma Besanovic för trusch alltså Alvin utav Vange blir precis. Och så är det touch sekund in till Brynja Heichman att för Norrland så spurningen om vi har fått sig Jarl kört av. Taura mittfyra. Emma nu har Mullaka skjuta men Emma Besanovic skjuter så nu men hon vill stäcka i skottranden så näck att det ska dömas tror jag med kast. Norsten efter Shaylagar Vatlon Brynja Heichman natur i Miverna som vi Bert Ingolsdotter. Vi tar Trutjan Hall mot efter här. Vi är för i Alba och så är timeout. Timeout kan vara omläcker. Timeout kostar vi är för teach timeout. Vi får höra att det sker nu här. Vi får inte avgörande fasen just nu. Det är alla bekara vid Jöknen. Hvis vi inte skårar nu så har vi 6 mot 6 nästa alla. Okej? Och så är det han som är backen här som lämnar ut kan fiska min. Det ska nog 3 fullt ut att. Men kör det nu ett vanligt franskt kryss upp till Emma så att vi kunde få en vi och så pröva till då är fullständigt fri och så blir det klar att till att komma runt om vi ser möjligheter Men den där är så okej så kastar vi Emma på bank och så står klar att komma runt om matten okej och vi måste tuska hem och på väg att ta i rad okej det är Ja, vi ska det all nu ta korridor som land med som Garvardum säger så är det 8-6. Kan säga att stån så det som är och vi är för allbatter så är det 6 därför att spela för en korridor i vitals all upp. Och jag syns som man nämnde och som är viktigt för det att få sett Emma Besanovic upp. Hon är just nu täcka ölla tatt alltså nästan bara som hållt upp gärna.
Røyna finna stryken av Agnes Olsen. Og jeg vet ikke hvem det har vært dømt i møtrolle her, men vi er ferdig hos for med det kast. Agnes har utlavet finner jeg ski rundt i omførelsen. Lykke ut igjen. Jeg har alltid hørt si at dommer sier at stryken helter her i verden til å si at Brynja Høy har helt og fast i. Kette Fredriksen og til å si at Tedje og Trudja med det kastet. Det første til opp til med Besanovic her. Trudja minutter etter vi i Albi og 8 mål 18-4 her med Norsanon. Daniela, Brynja. Her er plass, plass av Brynja, men ikke noen ekv. Så er det spennende strikken av med han. Det er øyla tatt av Byrt, Inga Støtter. Daniela fyrer opp, og Ivel er kjøren, og Frye første bøtten som mot etter. Harst godt skål fra Danielle, men der reker Ivel er kjøren, og så kan Norsen altså få opp og øke til 2 mål. 4,5 minutter etter Norsen før vi 3-22 her i Vestmannen mot VF, og Terje har bøtten her. Øyla intense dyster her, som vi har vært vittnen til. Det er faktisk vært fra første brukslige av Berlin har Korsvi øyla høy tempo i et fær største verdier. Og 2 målvær her som virkelig har stemplet inn og vorset virre for Lia. Jacqueline under for Jacqueline, men godt verdig spill her til VF. Det er bara som playmaker her. Larsen Røyner at kommer få auxiliær, og nu får armen opp. Og derfor Jacqueline tar rekka stonchina, og Brynja i første returnen. Men jeg halte at Emma har fædret botten her, Brynja skrev botten håndtrenne, så til var det for botten. Og så skulle ta renne hjem, Emma. Og her er plass til Brynja. Tor kjøler for Jacqueline her. Ikke har lutet Tora for Jacqueline. Her skal løse til handikappet, og hun har brukt høyre armen. Høyre vant ikke. Agnes Olsen for Jacqueline. Færre blottskast. Øyla kvikskritt fra Agnes Olsen. Midtlen Brynja Høy og Arberg. Og brottskast. Øyla flott arbeid av playmakeren. Hever utfordret Atlantisten. Og så er det enda for Marianne Ersberg. Og Janne tar Brente Marianne. Vi møter Fru Petersen. Så er spørsmålet nå. Vi 1 minutt til 6 sekunder etter. Og 1 mål 18-4. Hon sitter bollen ned och Marianne för VF. Marianne i möter Frøya. Och åter då Frøya Petersen. Frøya Petersen som kom in till 17-halvlek. Det blir störst viverskande till att Norsen nu framför en öla viktig bjärging. Och så är spårningen när VF har uppa pressa Norsen till stadväck. Synd att 45 sekunder efter och Arvardom kan så inte bruka några timeout. Han har brukt på timeoutene. Spår mer om vänner som Norsen för att lägga timeout-korset. På ett nu så flyttar där bara bollen. Arberg, Asa, Ars. Skuldar outjad this, skuldar spel 2-0. Tatt för att missa bollen. Och så halter jag timeout först för att komma. Det kommer här från Norrstaden. 9 sekunder efter, timeout kors kommer från Norrstaden. Och Sporringer går strattla att spela här Alibi ut. I think you're wrong. Sorry. It's okay. Okay. First, we need to keep the ball in our hands. Okay? This is really important. Really important. 90 seconds. Really important. Really important. So what are we going to do? Shot here, okay? All gun with the wingers, so Jacqueline will go, okay? To go here. And then you return the ball. And I want this 2 against 2 here. Okay? So Bara left back. You attack here and put shot. If it's not working, that's okay. You attack and put the ball back to back because you have the point player here. Yeah. Okay? But no, it's you here and I as a winger. I as a winger. Okay, did you understand? But don't kill the ball. Don't kill the ball. Don't kill the ball. Don't kill the ball. 9 sekunder efter. Och det är årene som människor som Norrstaden råpar i årene de tar för innan så vatten är inte missbollen. Det har nu just gått efter. Borde ta spela alla bjuda eller inte, men nu just gått efter Norrstaden är 8 vi har in här i Västmanland. Det är Jacqueline Doros.
Så det bara som för in och bara skjuter och bara Hansa bränner. 20 sekunder efter till VF och så ska vi med ordla skunda så här. 5 sekunder. Emma till Nokko så ska vi ta så skjuter. Termissan, Narsjö vinner han. Domar flyttar av. Och i är ända varit harsamma så där. Här två lagar en för kvar ligger till Daniela Chavef och till Birta Jehinon och spurningar domarna flyttat det snabbt till halvtid vi är färre ett skott. Ett lag kvärt ser Niklas och Alexander här. Charla Wisten kvärt tar för att döma här. Frikast till VF ser domarna. Frikast till VF ser domarna. Och det betyder nog att här var ett skott. För jag får möjlighet att jauna. Till Emma Besanovic och sänder vi bollen i hånden och Marsen. Ja, Marsen det ser så här för inte så har nämnt ut Emma Besanovic men hon häver alltså en möjlighet att få jauna för VF. Och där var de alltså inte nökter vi att det inte får brottskast. Som det tror på det så inte akkurat vad hände i stund och Jack Ulla kört. Det inte spelar klamsa samman här men det blev också till ett frikast av VF. Narsten ger så ut för att göra så stora i muren här. Och fria röjner att sätta muren. Och fria loftar. Och Distrin lever. VOF Vara alta största parten så knowledge men det var inte nog till att få sig i snart distant till Norsen vinner 3-22 här i Hötlen Västman och i en öliga dramatisk och intens diste här Berlin vissla slutet så så sätter diste här Berlin har varit i ferie några veckor en öliga går hon på syster på några matar men alltså Norsen och i var omana og vi får vite om vi ikke får vimersing fra ankeren av Løykaren og Lavenjaren her. Ja. Nej, vad ska vi göra annars? Jacqueline? Ja, vi sander vid Jacqueline, Juros Jacqueline, tlukk vi sykne først frem. Tack för det. Øyelig intenser og dramatiske dyster, gå så opplevd og han bæg fra Bansjon og av Øtlund. Ja, det var det. Det blev spännande distor och vi kom vi alla som tar öja och tar gå och en skarpsparkgäng. Jag vet inte vi har haft en för läka jolla för kanske, men att det går så att wake up call alltid till klockan så men vi klarar det akkurat så det var fint. Så det är som det kanske var, jag vet inte om det kanske överraskar men det måste gå så vi är som väl vill möta upp att det och gör det öliga svårt för det kan alla listor. Helt säkert. Det var skit gå det och det kämpa virkelig för det man sa att det vill det virkelig nej. Och där skulle nog vaska det täpp mot stjärten Ariel Ausarafter. Och det var inte nämnt att några kommer till Västmanland. Det är också inte vi. Vi står sitta upp i Hässelin. Det är helt säkert. Det virkar som det är en period i 17-halvåret här tid missade sin till första ordentligt mål. Det tar lunch till ordentligt få skåra några mål i 17-halvåret och det är alltid 3 mål men så väntar det knappt så sticker om 8. Vad är helt till som ger att det väntar det så här? Jag vet alltså vi det nöjda att komma igång då jag spelar handboll. Det är ganska synd läkare början. Jag vet inte kanske vi tar undermätt eller center ice. Det kan gott vara den passar out då. Och så kommer vi spela igång då börjar jag trycka på det och så alltid så börjar vi då få några bollar och ja. Och Thomas ständer skiter väl mål och hon tar några bollar för oss så. Här vi där och en mot en. Kanske ska synd vi Ja. Helt kanske det synd vi rutin jag gör att det är två och Asa och Fria kommer in av vatten och är vidla för väntas någon.
Jag vet inte. Det är alltid gott att ha sin rutin nu, men jag vet inte. Vi är ganska snö vi är inte gamla, så ja, jag vet det är det kanske. Det är det kanske, ja. Hos fyra gånger så nästan så ser det kanske vi syns wake up call där så några ting till virkelig skulle ha i arbete vi nu skall till att ha vunnit en dramatisk kandist eller fortsätta syns på samma måte till nästa uppgåva. Nej, ja, jag hade det kanske vi skulle till att stramma kunna lösa upp och vara sin mera omtillvänjning just nu och så. Det är lite lalla så snällt, ja, så det har alltid vi får ha i arbete vi så vi får det in distnare. Tack för det. Så tack. Ja, samtidigt vi vänjer kör vi FK Vardumkar. En dyster här som ligger och alla tog och vippar kan man säga. Ölla tattar alla tynna. Till början ölla väl till början ölla aggressivt. Var det ölla uppsätter till henne dyster? Ja, så som du ser hopper jag han är inte bredare nu än vad vi har haft för bara. Och det ger oss inte är möjlighet att spela och ja vi var öliga uppsatt till för att initiera gott och slut. Och mål nu är Steba-kapingen, faktiskt kontekapingen till han vi färre efter. Och det här är så det som vi skulle bruka så tror jag det snart till och i landskapet till att få formen och få spel och få akkurat form i rättliga till tardisterna så. Men öliga ärligt att vi tar på det vi är framför vi trimmer målen 2016 alltid och bränna två straffar mot ändan isne så marginalen var bara inte locken där och det var förfärligt chill. Det är öliga intens alla tog in att det händer alla det också. Det kanske också inte vi kräfter att göra mot ändan som renner ut att det kommer att lära mig det att norsen kanske är det mer skarpare ändan som då nämner vi att här scorer på chanser med typ bränna straff och så vidare. Ja, men nästan är det så li att där är det vinnarli och där är vänner vi har vinnat. Där vet jag att det är att vinna och där spelar lite till sista minut för att vinna det sten. Men inte för jag säga att jag hade vi spela fullväl upp till där. Och självant är krafterna jag också kan gå undan är tror jag jenter som faktiskt inte har tränat och i nästan ett år som spelar en highlandist alltså det är fantastiskt. Det har säkert kunna bruka den disslaga så alltid missar som du ser till en Steba-kappen för framåt och till några lagar som kommer åter så det har säkert några som kan göra det kunna den nästa veckan. Ja, det här är det ger helt nej. Det ger en trick på att det kan leda sig göra och att vi kunde spela vid linjen som är i toppen där. Nästan är ju topplig samma Kinle och vi spelar upp mot nästan där så är förtröstningsfulla till vi är kapingarna och helst Steba-kapingarna det är han vi satsar 100% på. Tack för det. Tack. Ja, alltså Garvard och vänner till VF och vi får att tacka för oss här ur Västmanna. Alltså en öliga tatter och spännande dyster. Här Linus Schifsa syndrom över 8 men VF är faktiskt lunch 8 och touchpunkt syndrom tar för börja min så att när det var 3 mål av målet har VF 8 och 3 mål men så kommer Mars in att dysten och ända vi har vinnat 3-2. Vi får säga tack för oss här.